Ska vi bara typ alltså, han här kommer vara så... Ska vi maila honom? Jag kan inte slå henne. Kan jag väl göra den? Kan inte göra något alls. Nej fan. Jag blir ute. Vad händer? Vad är det här? Ser du det här, Fille? Ja. Jag vet vad. Båda bara försöker slå. Ja.